God morgon alla glada! Då är vi äntligen ute på sjön igen. Och idag ska vi lite abborrfiske. Det var väldigt länge sedan vi körde ett riktat abborrfiske, jag och Fredrik. Och idag har vi fått äran att testa Daivas beten. Deras nya Bait Yankee. Det här är Bait Yankee Grub, som är ett tailbete. Finns i 6 cm och i 8 cm. Och även Bait Yankee Minnow, som också finns i 6 cm och 8. Och det är ett paddelbete. Och jag tänker börja med den här. Bait Yankee Minnow i Copper Flash. Den ser het ut faktiskt. Fredrik får köra den här. Varandra split. Nu kör vi. Jag börjar med den här curly tail. Den går riktigt fint i vattnet. Så jag blir förvånad om inte abborrarna skulle vilja hugga på den här. Vi har den här i lite olika färger, så vi kommer ju testa oss runt ett tag. Jag och Linus har väl sagt att vi kör kanske en timme var på vardera bete. Och sen så byter vi runt lite och försöker hitta ett koncept som funkar idag. Men vi kör! Jajamän, då har vi någonting på. Kul! Ja, faktiskt. Se om det här är abborre. Ja, det är det. Det ser ut på ett. Ja. Det här är min stora hugg, min största. Den ser fin ut. Ja, den ser fin ut. Den håller sig lite djupt. Ja, kolla. Det är okej. Vilken start. Sådär, ja. Där har vi den. Första abborren för idag. Riktigt trevligt. Det här är nog gädda, vet du. Det här är gädda. Nej. Du, jo. Nej, det är en brax. Nej, men sluta. Ja, men sluta. Åh, vilken tallrik alltså. Det där gick emot förut då. Alltså. Gör man inget, får man inget. Så. Äntligen satt den. Det är en liten gädda här. Vad fan. Ja, jag spratt den i spöet i alla fall, men... En abborre, en gädda och en brax. Det har gått många timmar, jag säger. Men vi kämpar på. Jag och Linus är inte så vana att stå med så här lätta grejer. Små beten, det är mycket sjögräs som fastnar. Dunkar botten. Ja, Linus fisk. Bra jobbat, min vän. Oj, där kommer han. Abborren, den är ganska fin också. Nej, Fredriks. Sådär. Också på en grub 8 cm i färgen Blood Warm UV. Som Fredrik fick sin abborre förut också. Sjukt hett. Jädrigt fint faktiskt. Han har fått ett jädra bett också. Ja, fy fan. När jag kämpar för. Men 2 snabba hugg nu och nu kanske vi har hittat dem igen. Ja, fy fan. Han ska se vad händer, lilla vännen. Bra jobbat, Linus. Tack. Den där har du kämpat för. Ja, det har jag. Nu ska vi ta en till. Jag tror att det står fler här nu. Japp. Oj. Hoppsan. Den här. Nej, det är abborre. Är den stor eller? Nej, alltså det vågar jag inte säga. Ingen lätt fight. Den är fin alltså. Riktigt kul. Så jag skulle hugga igen. Ja.
Vad bred och fin den är. Kolla kroppen. Riktigt fin abborre. 36 cm abborre. Riktigt roligt på de här grejerna. Spöt har ju levererat riktigt skön känsla och drilla in en lite bättre abborre faktiskt. Men jag ska få simma hem nu. Tack för en god fight. Tänk han hem. Tar vi en till tycker jag. Nu har vi fått testa det här spöt från Daiwa. Det är ett Prorex HVF X45 i färgen Carbon Black. Har en kastvikt från 5 till 25 gram. Det funkar klockrent att kasta de här mindre jiggarna med en 12,5 gram skalle. Riktigt skönt att drilla lite fisk på det här också. Jag kan starkt rekommendera till den som vill ha ett bra abborrespö för en rimlig peng. Det funkar klockrent hela dagen och det kommer funka klockrent många pass framöver. Spana gärna in det. Då har vi kört den här grub, 8,8 cm. Så jag tänker att jag sätter på en paddel. En minnow. Fredrik har ju fått fisk på offset med någon bling-bling på sig. Jag får ju testa. Franco hade hugg igen. Så här ser det ut. De nyper tag i jiggen. Sliter de nästan loss den. Japp, japp, japp. Där satt den till. Samma size. Ja, ja, kasta ut också. Jag har den på GoPro här. Ja, jag har min på min. Oj, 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 oj. Vilket spöböj, alltså. Det här är ju så roligt. Det här är så kul. Det slaget var så tråkigt. Jo, men det är just det. Åh, den är lika fin. Åh, den är lika fin. Och vilken abborre. Kolla på den här. Den är så fet. Åh, det har ju slukat liksom. Ja, men shit. Ja, 2,36 år. Nu ska vi simma hem. Japp, då var vi tillbaka i den viken där vi utgick ifrån. Och nu gäller det effektivt fiska 30 minuter innan vi måste börja plocka upp båt och göra en liten avslutning uppe på land. Fredrik var av med sin jig och så kastade jag dit, och då missade jag den första gången. Så kastade jag dit så här inte ens landa. Så kom, klippte jag den här gäddan. Jag har inte sett den än. Han är skitliten men asstark. Se om du får tillbaka en mål. Han är helt galen här. Han är inte ens landat för alltså. Så hugger han. Jag ser vad du tänker göra. Jag skulle kunna säga att det här är nog dagens sista fisk. Men återigen på en grub 8,8 cm. Tailbetet från Daiwa. Roligt med en sista fisk i alla fall. Ska vi se vad här. En liten gädda klipper betet. Han kommer in här, sidled. Han gör inte många knyckar. Men han var ju helt galen ja, förut. Ja, det var han. Det är så kul. Lätta grejer. Och sådana jädda klipper. Stenhår. Ja, bra brott det blev. Bye bye. Ja,
Så kan det gå. Kör vi 5 kast till? Ja, vi kör 5 till. Tog på den där. Nu är han ju helt ihopknöglad. Då är det slut för idag. Det har varit sjukt tufft. Men vi lyckades få några fina abborrar och några små jäder. Så stort tack till Daiwa Scandinavian som har gett oss chansen att testa de här jiggarna och spöna. Min favorit var den här. Bait Yankee Minnow, 8,8 cm. Och dagens metod har ju varit att köra med offsetkrok. Där det har varit sjukt mycket gräs faktiskt. Och min favorit var ju den här, Grub. Lite mer curltail på jiggen. 8,6 cm. Med lite bling-bling här under kroken. Det har ju varit min melodi. Och det höjde mitt humör när jag slapp och slita bort allt sjögräs och annat som fastnade hela tiden på de vanliga jiggskallarna. Men, har ni gillat det ni fått se? Tumma upp klippet. Glöm inte att börja prenumerera på vår YouTube-kanal. Så missar ni inte när nästa avsnitt kommer. Skitfiske på er allihopa. Let's fish. I belong to you.